Nu ska jag ta och grilla lite färsbiffar. Det är saftiga biffar som jag ska lägga i pitabröd. Och ska klicka på en hummus som jag gjort själv. Jag ska börja lägga biffarna på grillen. De här biffarna, de är gjorda på helt vanlig blandfärs. Och blandfärs gör att de blir extra saftiga på grillen. Tänk på bara att de ska vara ganska hårt packade när du grillar dem. Annars kan de lätt falla sönder. I biffarna har jag helt vanligt salt, peppar, lite vatten och så potatismjöl. De ska vara ganska fasta i konsistensen. Nu medan biffarna grillar så ska jag ta och göra en liten hummus. I den här hummusen så har jag vanliga kikärtor och de har jag hällt av spadet från innan. Det ska vara crème fraîche. Och så spiskummin. Och hur mycket spiskummin du använder, det får du själv avgöra. Ta lite mer så blir det naturligtvis lite kryddigare smak. Det ska vara salt. Och så vitpeppar. Och så ta och mixa ihop det här. Och har du inte en stavmixer hemma så använd en gaffel istället. Det tar lite mer tid bara, men det funkar det också. Nu ska jag kolla hur det går för biffarna. Biffarna, de ser verkligen väldigt saftiga ut. Jag skulle säga att det är blandfärsen som gör det. Att de blir så här extra saftiga på grillen. Nu tror jag det är dags att lägga på brödet. Jag kan säga att jag börjar bli hungrig. Och brödet, det ska bara få lite yta och bli lite varmt. Så snart är det dags att äta. Jag tror det är klart att äta för när jag är hungrig. Jag ska bara ta och fixa till brödet. Jag ska fylla med lite av den krämiga hummusen. Och lite sallad. Och här har jag helt vanlig bladsallad, rucola, lite tomat, gurka och lök. Här har jag nu en härligt grillad färsbiff med en krämig hummus. Det här kommer bli smarrens. Det smakar mycket av spiskummin, den här goda hummusen. Och det gillar jag.